Jag heter Isak och jag är ifrån Stockholm, Sverige, och jag gör musik. Jag har gjort musik sedan jag var 12 år och det började mycket hemma. Sådär med datorn och att jag spelade in mycket. Så nej, men att jag har skrivit då ett stycke som heter Vågor. Och det är, jag tänkte då mycket på hur ska jag kunna uttrycka liksom en känsla som jag har inne i mig, som också liksom speglar naturen och liksom den svenska på något sätt som jag känner i mig liksom. Mycket av det här stycket har inte så mycket att göra med att det ska liksom återspegla någon slags natur som är utanför, eller någon natur som utan ska återspegla min känsla och min upplevelse av natur. Jag har kanske inte använt mig av någon särskild seriell teknik, utan mer har jag försökt att jobba mycket med min intuition och försökt att lyssna till mig själv. Jag hoppas att ni får en fin upplevelse av att höra min musik som jag har gjort till det här.